Känna på dig din spiskrigare. Hör ni, målet idag är att ni ska bli sugna på att käka lite god kantarellpasta. Precis, det här busenkla receptet kastade ihop inom loppet av några minuter. Jag lovar dig att den här rackaren, den kommer vara en crowd pleaser. Den är vansinnigt god, enkel att göra och då vara på skogens guld. Den här finfina kantarellpastan, ja, men det är en bra rätt att ha med sig i ryggsäcken under livets gång. Och vi kommer såklart ta och börja med svampen. Exakt, och det här receptet får sina smaker från kantareller, vitt vin, lite schalottenlök, vitlök, grädde, parmesan, färsk basilja och såklart lite spaghetti. Just precis, och en sak som jag vet många problem med när de hanterar svampen och framförallt varit ute och plockat i skogen och liknande, det är att hur tvättar man svampen? Och det är väldigt enkelt, du vill göra bara precis som vi gör på restaurang, fyll upp ett vattenbad, dunka i svampen, låt den ligga där i typ så här 5 minuter och sånt, rör om lite grann och sen så kommer jorden att trilla ner till botten och du bara lyfter upp, skopar liksom upp så här, försiktigt upp svampen, lägger av det på en handduk och liknande. Sen boom, har du tvättat fin svamp. Inga konstigheter, den suger inte åt sig vatten. Det är allt vi behöver säga om det. Hur som helst, nu går vi in i receptet. För svampen här, kantarellerna och skogens guld helt enkelt, ska vi bara ta och steka på hög värme här nu i en kastrull. Tänker jag så här i en stekpanna helt enkelt, med lite rapeseed oil. Så vi langar i lite rapsolja rätt så rejält. För vi vill ha en fin krispig stekyta som verkligen kommer att täcka de här räkarna. Så de bara åker i här nu lite snabbt. Och så ska de bara få stekas ut precis som de är krispiga, du vet. De ska inte vara så här slöa och slafsiga, för det är inte gott. Utan man vill ha dem lite mer så här, men lite krispiga. För vad som också händer på svamp när man steker det, det är att miadeffekten uppstår. Att man får lite goda umami-smak. Lite djup till liksom, lite mer känsla helt enkelt. Så, de här räkarna ska bara stekas ur. Rätt så rejält nu. Under den tiden tänker Fille att vi tar och hackar ner lite aromatik i form av ett vitlök. Vitlök och svamp är ju bästa vänner. Det är sen gammalt, det vet ni om. Och de räkarna här nu ska vi bara skiva ner. Antingen så skivar man ner så här i tunna skivor. Eller så hackar man över det lite grann också så här lite grovt. Om man vill ha det lite mer fina och raffinerade liksom. Jag gillar när det är lite mer finhackat. För jag vill inte ha så här tung vitlökssmak i munnen när man äter pastan. Men jag, så här, det behöver inte vara mega prysiskt heller. Utan det är som sagt bara en vardagspasta, eller hur? Så. Därefter har vi en fin, trevlig liten schalottenlök här nu. Den är halva bara, jag behöver inte mer. Och den ska vi också bara ta och skiva ner. Så vi hackar ner den här egentligen i fina, härliga tärningar. Så man bara gör snitt in och sen bara du skivar så här typ. Sen har du en fin schalottenlök. Skivar du klar helt enkelt. Så det är någonting då, när du kommer till roten på egentligen vilken lök som helst, så skiva ner den också, hacka ner den. Den går att äta, det är bara något så här konstigt kockigt som man får ta sig att man ska kasta den och inte använda den. Den går ju fullt ätbar helt enkelt. Så skivar ner den också. Men om vi återgår nu till kantarellerna. Så ser ni nu att det börjar liksom så här skvätta på grund av att det är rätt mycket olja i och så. Och det beror ju på att den här svampen innehåller ju redan rätt mycket vatten i sig. Det är inte för att vi har doppat den i vatten och tvättat den. Utan för att den genuint innehåller mycket vätska helt enkelt. Så den vill vi liksom dra bort. För vad som händer när man drar bort vätska från liksom, produkter, råvaror eller svamp i detta fall. Det är ju att smaken i svampen den blir mer och mer koncentrerad. Då får man fina, härliga svampsmak i det man lagar sen. Vilket vi vill åt, eller hur? Ju mer smak och intensitet vi får i grejer, desto goda kommer rätten bli. Så, nu gäller det egentligen bara att steka ut. Inte koka ut, utan steka ut det här. Så överflöda inte din panna med så här 2 kilo svamp. Utan stek hellre då i omgångar så att man får ut all vätska. Liksom. Och nu ser man också att ångan här det kommer ut från liksom, svampelinen. Så, vi steker bara ut det så att det blir lite mer. Han har fått lite färg helt enkelt. 15 gastar på sköna kista. Jo, ho, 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 ett vad skulle med dem? Är de pirater? Jo, ho, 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 ho. Och alltså helt ärligt, om ni vill lyssna liksom. På det här liksom sista ljudet. Det här härliga, fräsande, som så här kittlas i öronen. Jag tycker det är genuint fint. Jag tror också ni tycker det. Det är en så här. Något urmänskligt med att höra detta här så här. Våra förfäder satt liksom kring brasan och stekte också. Kanske inte på en stekpanna men kanske i en kastrull eller en gryta eller på en sten, vad vet jag. Och hörde det här ljudet också. Det är en av de äldsta ljud som finns ju. Förutom eld såklart också och de många andra konstiga ljud som finns där ute. Men ja, jag tycker bara det är poesi. Det är på många sätt också mycket bättre än många Spotify-låtar där ute. Ja, men jag vill bara säga att jag gillar det. Jag hoppas ni också tycker om det. Jag tror ni tycker om det på något sätt också. Men i vilket fall som helst så blickar vi nu in här och nu ska ni kika på det här och se att de börjar liksom få lite så här härlig fin färg här som ni kan se. Och det är ju det man vill åt. Så vid det här stadiet, de är inte helt klara, men vid det här stadiet nu så börjar de ju liksom att
dra ihop sig. Och som sagt, de börjar koncentrera sig i smak. Så, nu så tänker jag också, nu ser jag att oljan också försvunnit, eller vad säger jag, vätskan. Så jag går in med lite rapsolja till. Du kan köra olivolja om du känner för det liknande, men jag tycker rapsolja är lite godare. Och i det här laget, nu går vi in med både löken och vitlöken. Och det gör vi bara för att nu så ska detta bara få svettas av en liten snabbis så här. Så där någonting, och du kan köra vilken lök egentligen du vill ha. Jag hade schalottenlök hemma så jag tog det. Gul lök funkar också, silverlök, så här lök. Du vet. Variera lite grann, känsla liksom. Lite grann på känslan. Så, och vid det här laget nu. Här tycker jag om att salta lite grann. För nu kommer saltet också hjälpa till det här sista liksom och dra ut på vätskan från svampen. Ja, men det är för tidigt så har den tendens att bli väldigt för mycket liksom. Det blir, vätskan dras ut alldeles för mycket så det börjar koka. Det blir för mycket vätska i pannan. Det vill man inte åt ju. Utan nu vill man bara ha den så här härligt fin och låta saltet nu bara trycka ut det sista liksom. Samtidigt som man såklart smaksätter det. Men i vilket fall som helst. Vid det här laget kan jag också tänka och passa på att kasta i pastan. Här har jag klassisk helig spaghetti. Jag kan inte vara den enda som älskar att äta sådana här. Det är så. Ljudet är så fantastiskt gott. Det här i alla fall. Jag åker i lite vatten här borta. Såklart. Mycket salt här också. Det smakar som en kallsup liksom. Så riktigt med salt. I det här absolut. Och sen så blickar man tillbaka här nu. Och nu så är den på. Plattan är på medelhög. Och nu så vill man gå i med vinet. Så. På med vinet. Nej, plattan var inte alls på medelhög. Det var ju avstängd. Vilken tabb. Nu är det i alla fall på medelhög. Nu så går vi i med vinet. Och här gäller det egentligen så här. Jag har det bara köpesvin man kan köpa på liksom vilken affär som helst. Har du fint tårt vitt vin hemma så använd det gärna. Men annars sån här vanlig köpes funkar också. Har någon deciliter eller så av detta här för att åka i. Och så ska detta bara få koka ner. Och i samma veva, du kan antingen koka ner detta här. Eller så går man in med grädden här lika så, vilket vi gör. Så i med grädden här nu också. Och låt detta nu bara koka ihop igen. Vid det här laget också tycker jag om att börja smaksätta pepparn här nu. Det är så riktigt med peppar, det är ju trevligt va. Så nu går vi med rätt så riktigt med peppar också. Vi får försöka och jag kom på det, jag hade nog velat ha lite grann i också. Lite sojasås, det är ju trevligt va. Det ger liksom en umami boost också, så en matsked eller två sån får absolut vara kul. För hej, varför inte? Så nu ska detta egentligen bara få koka ner eller reduceras. Alkohol ska försvinna från vinet. Och den här hackan ska bara bli hur god som helst. Och under den tiden tänker jag också, vi kan ta hacka. Lite härligt fin bladpersilja. Och persiljan hackar jag bara egentligen för att det, jag råkar ha lite persilja hemma. Har du timjan eller rosmarin och liknande, det kan funka det också lika bra. Liksom. Jag tycker ju att persilja har lite mer så här friska, aromatisk känsla till sig än vad timjan eller rosmarin när det kommer till svamp och de går. Hand i hand, de här hackarna också är bra vänner, liksom, pasta och persilja. Good shit liksom. Men, nu är tanken här, nu vill man bara liksom koka ner det här lite grann. Egentligen koncentrera såsen också. Få all den här ångan som bildas, alltså vätskan och vattnet, att försvinna och avdunsta så att man får en lite mer koncentrerad smak. Och så att det blir lite goda. Vill man så kan man också köra lite så här svampfond om man har det hemma. Eller liksom så att torka svamp eller liknande. Hur gott som helst det också. Men tanken är ju bara att en enkel, trevlig liten vardagspasta typ. Eller vardagskantarellpasta. Som man slänger ihop på en kvart, 20 minuter ungefär. Men hur som helst, recept kommer också hitta i beskrivningen ner. Så kika in det om du är sugen på att laga det här. För jag vet att du kommer att tycka om du så här bara testa det här. Så där ja, nu så ser man också att den har tjocknat ihop lite grann. Ni ser såsen här liksom blivit lite mer krämig av sig helt enkelt. Och det viktigaste av allt nu också är att såklart ta och smaka av. Känna efter, kanske en till. Känna liksom hur den utvecklas, är den fet eller för syrlig, är den inte för syrlig eller liknande. Känns den fortfarande blaskig, låt den koka ner lite till. Känns den koncentrerad och stark, kan man alltid hälla in lite skvätt grädde till för att bara spä ut den. Men jag tycker den här saknar lite peppar. Även om det gick rätt mycket. Men gillar den liksom smakar mycket pippor. Det är trevligt nämligen tycker jag. Och en viktig grej här också, åtanke. Det är att man har, den här rackan, den ska ju smaka mycket. Den ska inte smaka men som sagt blaskigt. Utan den ska smaka, det ska vara en käftsmäll helt enkelt. Det ska vara liksom harmoni i din flam. När du äter den. För att det här späs ju ut med rätt så mycket pasta, eller hur? Och när pasta kommer i kontakt med det här så ja, det späs ut helt enkelt. Så därför är det viktigt att den smakar mycket. Nästan till gränsen till äckligt. Hörs väldigt konstigt att säga så, men jag menar också det. Så se till att den här smakar liksom mycket och djupt till sig. Jag tyckte den var bra i alla fall. Förutom pepparna, men nu är jag glad.
Nu är jag glad. Och sen när såsen har kokat klart och ser fin och trevlig ut, så skjutsar vi bara ner den kokta spagettin. Rör om en snabbis och sen så strör vi även över lite hackad persilja och såklart lite riven parmesan. Sen slungar vi ihop den här rackan till varenda litet strå av spagettin är täckt av godheter. Tänk dig liksom så här somrig äng fylld av härliga fjärilar som fladdrar och sen lite flodhästar som går. Det är typ så den här smakar. Gott helt enkelt. Vi ses i nästa måltid. Ciao!